Ska du inte fundera på saken, säger han och erbjuder mig nya arbetsuppgifter och högre lön. Men jag är tvärsäker. Jag har fått ut allt jag kan här. God morgon och välkomna till en ny vlogg. Som ni ser så är det inte vidvinkel. Jag testar. Jag tänker att ni ska få skriva i kommentarerna vad ni tycker är bäst. När jag vloggar med en GoPro, vilket gör att det blir fish eye. Eller sånt här, för att jag vill testa någonting med lite bättre kvalitet. Det här är inte min kamera, det är Felicias kamera. Jag har en kamera dock som jag behöver laga. Jag har en Panasonic Lumix-kamera som jag råkade tappa på golvet på julafton. Så att jag vet inte om ni ser att oh no! Objektivet för det första sitter fast, jag kan inte snurra in den. Och den är sned. Som ni hörde så satt jag och lyssnade på Margot Ditts bok. Börjat läsa den tidigare i bokformat. Alltså i läsa vända bladformat. Men jag har alltid haft väldigt svårt för att läsa. Den här videon är faktiskt i samarbete med Nextory. Nextory är en app där du kan ladda ner och lyssna på ljudböcker eller läsa boken i appen som en e-bok helt enkelt. Och det man kan göra på Nextory är att man kan prenumerera på tjänsten då, då. Och det som är så himla smidigt är ju att du har ju alla dina böcker i telefonen. Den här månaden tänker jag att jag ska utmana mig själv och läsa böcker som jag kanske tidigare inte hade valt. Dels så håller jag på och läser Margot Ditts bok, Your Best Life. Ni ser en bild på den här. Men jag ska utmana mig själv och läsa en bok som jag har fått tipsad av mina vänner. Som heter The Secret. Här har ni bilden. Den handlar då alltså om attraktionslagen. Vilket jag har blivit väldigt intresserad av på senaste tiden. Emily från framtiden här. Jag måste bara invika här att jag läste den här boken The Secret. Det var ett tag sedan jag började läsa den. Mitt liv har förändrats så drastiskt. Jag har precis en sak som jag inte kan berätta för er riktigt än. Liksom en dröm för mig har kommit i uppfyllelse 3 år tidigare än vad jag hade hoppats på att den skulle göra det. Förmodligen på grund av vad jag har läst i den där boken och vad jag har använt för verktyg ifrån den boken in i mitt liv. Jag kommer inte säga mer än så, men wow, säger jag bara. Alltså, ladda ner Nextory, läs den där boken och förbered dig med öppet sinne på att använda de här verktygen och förändra ditt liv på riktigt. Det är galet, alltså det är sjukt. Jag är fortfarande helt mindblown av det här. Helt sjukt. Det var allt för mig, tillbaka till videon. Inte nog med det här så har jag ett superbra erbjudande till er. Koden Emily då ger er 30 dagars gratis provläsning. Så att ni har en hel månad på er att testa och se vad ni tycker och sen kunna fortsätta prenumerera efter det. Men nu fortsätter vloggen. Vi ska bland annat köpa lite grejer inför min partyplanning jag håller på med till Alla hjärtans dag. Hallå. Hallå, hallå. Hej. Är du klar? Ja, jag är klar. Ja, men då åker vi. Åh oh, nej. Jesus, det är ju Felicias kamera. Jag måste ta lite försiktigt. Vänta. Let's go, girl. Det är väldigt trevligt. Okej, okay. First mission, mat. Mat? Second mission, Barkarby. För där har de dollar, står, Rusta, ÖB, Claes Olsson. De har allt vi behöver. För nu är det fest. Ja, det är fest. Får man komma? Får man ta med sig någon? Hur många? Är det fest? Släpp till nu då, sluta krångla. Sluta hångla. Så säger man om man är singel och alla andra står och hånglar. Sluta hångla för fan. Nu ska jag lyssna på lite ljudbok.
Nu var det dags för lunch då. McDonald's. Nice. Oj. Du har tagit Dijon på det. Kan man inte. Oj, oj, oj. Vi har gjort en jättekonstig burgare här med 2 kyckling, 2 ost, extra sås, lök. Sjukt det ser ut. Hur roligt är det att lök i den? Visst var den sjuk? Ja. Det var bra. Ja men tjena. Nej men nu hänger vi. Häng med för fan. Vi ska in på Dollarstore och se om vi hittar lite par. Party supplies. Party supplies. Ja, hon ska ha en vagn. Men gud, känner du ens mig mamma? Klart jag behöver en vagn. Det är party fix. Det är party fix. Oh my god. Eller hur? Juicy pear. 10 spänn. Men jag har 2 hemma, jag måste ha med djupet. Ja, men vi har fingerskydd för dig som brukar fingra. Jag skojar. Vad sa du nu? Den behövde mamma. Den behöver mamma. Mamma, den behöver jag. Mamma, okay. Den här tyckte jag var jättefin. Men jag vet inte vad man ska ha i den. Felicia, kan inte du köpa en sån här? Jag hittade till partyhörnan då. Ja, men jag har redan den där. Love-ballongen. De har jättemycket roliga grejer här. För nu är vi på Dollarstore ju. Och de har partyområde. Men liksom, det är konfetti, det är sugrör, det är... Gud, kan du inte servera alla välkomstdrink i de här? Det är så alien fest som man... Det där är en dödskalle. Ja. Hörde du vilken fil? Jag skulle skrämma dig så bara... Mamma har dekorerat Dollarstore. Nej men alltså vi har hittat en ballongverkstad. Grymt godis. Gör mig dum. Och mamma har uppmuntrat mig att jag ska köpa dessa pyjamasbyxor jag har kollat på. De kostar 400 spänn. För jag har nämligen pyjamas-tema på min fest. Oh my god, jag höll på att svacka bilen. Hur i helvete, ska man komma ut här? Ja, och jag är tjock. Här har vi. Grymt godis. Ja, och så är det en gris. Grymt. Godis. Nej, vänta. Här är det ju sjukaste. Hur många godissorter hade de? Typ 1000. Dessutom har de chipsplock. Lite längre bort där man kan plocka chips. Precis som plockgodis. Och här har de liksom ballonger i mängder. Alltså hela de här väggarna är fulla med olika ballonger i olika teman. Konfettikanoner. Alltså det här. Här är ju festernas festcentrum. Känner jag. Miau. Mamma står redo vid chipsplocket. Här kan man köpa cheeseballs i lösvikt. Dill och gräslök, sour cream, doodles, lättsaltade. En sak jag är rädd för när man tar körkort och parkerar. Folk är så jävla aggressiva, det är helt sjukt. Men nu är vi på Stockholm Quality Outlet. Ska köpa mig ett par jättedyra kvalitetspyjamasbyxor. Mamma, Hunken Möller, Felicia, Calvin Klein. Calvin Klein. Man har ju komiker till favorit. Glada strumpor. Kan jag ha S eller medium? Du ska ha medium. Hon bara, your ass. Ja, precis. Alltså 70% på dem. Fast jag tänkte ha dem i svart, men blått är också lite gulligt. Och jävlar, nu insåg jag hur kort jag var. Men de är typ gråa och blåa, de ser blåa ut på kameran. Men tänk dig här och så ett litet vitt linne. Svart linne. Mycket sexigare. Pröva. Byxorna var inte alls fina. De är typ genomskinliga i arslet. Sen BH:n jag testar var jättefin. Men jag kan inte visa er det för att då blir det förbjudet. Så att säga. Men det blir inga byxor. Ingen BH heller. Jag får fortsätta jakten på pyjamas.
Vi har tagit oss hem, men jag tänkte att det är lika bra att jag visar er vad jag har köpt. Jag har köpt plåster. Det här är någonting som alla kommer att få... alla kommer nämligen få en liten överraskning när de kommer till festen. Det kommer vara en liten goodiebag med lite olika överlevnadsgrejer. Så bland annat plåster, sen så köpte jag då shotglas. Och servetter. Eller just det, jag köpte en till sak. Nej, här. Handklovar med rött fluff på. Jag vet inte riktigt varför, jag tyckte det var kul. Kan väl hänga upp dem på en vägg någonstans. Det är ändå alla hjärtans dag liksom.